Tisdag 31 december 2024. Det har förmodligen varit ett av de mest prövande åren i mitt liv. År av frustration som samlats och sedan exploderat på en och samma gång. Det var prövande även innan 2024. Det har egentligen varit det hela tiden. Så på det sättet så har det här året också varit en vinst. Att äntligen komma någonting på spåren. Få veta vad det är som skaver. Det känns som en lättnad. Jag har blivit ställd på kö till en NPF-utredning. ADHD och autism. Först kändes det som ett nederlag. Men nu känns det som att jag kanske äntligen och för första gången i livet fått rätt bruksanvisning. För tänk dig att du är en stark, precis, snabb gräsklippare. Men manualen som kom med dig visar hur en tvättmaskin fungerar. Så du tror att du är en tvättmaskin. Och fattar inte varför ingen av instruktionerna fungerar. Inte undra på att jag känt mig fel, kass och alla möjliga negativa grejer genom livet. Inte undra på att mitt självförtroende bara blivit sämre och sämre med åren. Men plötsligt förstår jag och allting makes sense. Jag är ju en normal zebra, inte en konstig häst. Mina önskningar inför 2024 var väldigt fokuserade på företag och framgång. Att jag äntligen skulle pusha igenom och övervinna mina svårigheter och rädslor. Jag mår illa när jag tänker på det, för det beskriver verkligen hur mycket jag försökte att vara en häst. Så i år har jag andra önskningar. Fokus på psykisk hälsa och välmående. Sluta försöka trycka in mig i en box som inte passar. Sluta följa manualer som uppenbart inte är skrivna för mig. Förlåta och acceptera. Vara snällare mot mig själv. Förhoppningsvis få påbörja en utredning. Jag vill upptäcka och utforska både mig själv, kreativiteten och naturen där utanför mitt fönster. 2025 är till för att läka. Det känns som att jag behöver komma med en liten disclaimer när jag uttrycker mig på det sättet jag precis gjorde i det här introt. Och det är ju att jag, som jag sa, inte har genomfört någon utredning, så jag har inte blivit diagnostiserad. Men jag har tagit kontakt med vårdcentralen för en inledande intervju, så att jag har varit på 2 intervjuer. En för ADHD och den andra för möjligheten att jag kanske också kan vara autistisk. Det var på inrådan av henne som jag pratade med. Så jag sökte för ADHD och hon som jag pratade med sa att det finns möjlighet att jag har en andra dag. Så jag har alltså inte någon diagnos, jag vet inte till 100%. Men anledningen till varför jag uttrycker mig som jag gör, det är för att alltså det går inte att förklara om man inte är jag. Alltså men jag har sökt och jag har sökt och jag har sökt och jag har sökt och helt plötsligt så uppenbarar sig någonting som när jag liksom sätter mig in i det här så bara what? Liksom det här är svaret på alla mina frågor. Och oavsett vad som händer så har jag i alla fall fått mer förståelse för att det finns andra sätt att göra saker på än det man kanske läser om utåt. Och vad jag menar med det är att liksom allting man ser, och det kan vara någonting så enkelt som att så här, när folk skriver om träning, alltså allting som man läser om i tidningar och liksom i sociala medier och så vidare när man ska komma igång med träning, det är liksom att du ska bestämma någonting som du tycker är kul och så ska du göra det 3 gånger i veckan. Och till slut kommer det bli en vana och då kommer det bli roligt och då kommer det bli ditt nya liv i princip. Och sen jag har öppnat upp mig för möjligheten att jag eventuellt har ADHD då, så har jag tittat på så mycket content om rutiner. För det är en av sakerna som jag har så extremt svårt med. Jag har liksom aldrig haft en rutin i hela mitt liv. Inte en rutin som har
bara haft att göra med mig i alla fall. Alltså jag har en väldigt bra sömnrutin som tur är, och det är inte tack vare mig utan det är tack vare våra katter som är väldigt rutinmässiga. Så det är liksom, de ser till när vi vaknar och de ser till när vi går och lägger oss också faktiskt. Men allt annat, alltså jag har aldrig haft en träningsrutin, aldrig haft en städrutin, aldrig haft en matrutin, aldrig haft en jobbrutin. Alltså jag vet inte, det här är bara en grej i alla det här stora som jag läst om. Men jag vill ta upp det som ett exempel i alla fall, för att när jag har lyssnat på andra som har ADHD då främst, så är det här med rutiner väldigt svårt. Och om man tar träningsrutin som exempel, så har jag fått lite nya vyer slängda på mig nu. Som till exempel att istället för att se det som att man ska implementera en rutin som ska vara väldigt planerad och strikt och schemamässigt och allting som jag strugglar med. Att man ska se det lite mer som en så här rörelsemeny. Att man kan skriva ner, för grejen är så här att jag kan inte lämna mig själv till så här att gör vad du vill av livet, för att då blir ingenting gjort. Utan jag måste ha någon typ av så här, bestämma vad jag ska göra. Men jag kan inte bestämma mig för alltså jag kan inte sätta ett fast schema, för då tröttnar jag direkt. Så det som jag får lära mig att man kan göra är att man kan ha en rörelsemeny där man skriver ner allting som man kan tänka sig är roligt som gör att man får röra på sig. Och det ska gärna vara i olika nivåer, från det absolut enklaste möjliga, typ ta en promenad runt huset eller städa hemmet eller vad det nu kan vara, greja i trädgården, till att så här, ta en promenad på 60 minuter, jogga, göra ett pass på tvn, göra ett yogapass, till lite svårare grejer som kanske palla sig till gymmet eller testa på klättring eller någonting som kräver att man behöver ta sig iväg någonstans eller vad man nu tycker är svårt. Och det bara var sån himla ögonöppnare för mig att bara man kan göra så. Alltså för att det enda som jag känner att jag blev matad med i alla fall, det är det här att du bestämmer dig för att du ska löpträna och då ska du göra det så många dagar i veckan och det ska vara så jävla regelbundenhet i precis allting man gör hela tiden. Och jag vet inte hur man är regelbunden. Alltså, ni som har följt mig ett tag vet ju att det går ju inte. Jag kan inte vara regelbunden i mitt postande här på YouTube. Det blir intens under en period när jag har superfeeling för det. Och sen så är jag borta en längre tid. Och i somras, jag säger till mig själv att från och med nu så ska jag släppa ett månadens motiv i min shop. Alltså posters. Jag ska göra det här varje månad för att liksom skaka liv lite i min shop. Gör det en gång. Och sen bara tröttnar direkt. Och att jag efter alla år inte har lärt mig att jag kan inte göra så. Jag funkar inte med sådana rutinmässiga scheman och du ska göra saker regelbundet. Nej, det går inte. Och oavsett om jag har ADHD eller ej, så om jag kan hitta lämpliga tillvägagångssätt som passar för personer med ADHD och de även funkar på mig, så är det en vinst oavsett om jag får en diagnos eller ej. Så tänker jag. Jag vet inte, det är inte ytligt där. Jag vet att det är lätt att tänka så när man ser på någon som gör en sån här video, att så här, man vet ingenting om den personen egentligen. Man vet det ytliga som man ser. Men jag lever ju med det här 24/7. Jag vet vad jag är hopplös med och vad jag liksom har känt mig hopplös med, och det är bara som sagt, som jag sa, it makes sense helt plötsligt. It makes sense varför jag är hopplös. Jag är inte hopplös. Det är bara att de här tillvägagångssätten som jag har försökt att köra på i hela livet, som alla andra verkar fungera med, det funkar inte för mig. Och det är bara skönt att liksom, som sagt, komma någonting på spåren. Eventuellt kanske kunna få ett svar. Oavsett om det här är det här eller ej. Och även om det inte är det, så är jag superglad över att strategier funkar. Så fullspäckat här inne. Det går ju knappt att ta ut någonting. Tänk att vi ska premiära pulkaåkning idag. Jag och Lena, min granne. Jag vet inte om det ens är tillräckligt mycket snö, men jag hoppas det. Man ska kunna åka lite grann. Så är det alltid så här. När man har dratt på sig allting. Då bara, är jag kissnödig? Nej, du är inte kissnödig.
Alltså jag är lite kissnödig. Men tja! Har du väntat länge? Bra. Vi får testa alla åk. Så vi har en lång, en kort och en sån. Alltså en lång pulka. Ja, och sen en rak. Det är hopplöst. Alltså det snöar så mycket. Jag måste gå ut, Poppe. Jag måste gå ut. Gumman, jag måste gå ut. Skuttis. Nej, det går inte. Du är så söt. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. Alltså januari är den bästa månaden. För januari levererar alltid såna sjuka väder. Alltså det är, förra året så tog jag så sjukt mycket fina bilder i januari. Då var det ju för sig så här minus 20 grader ute. Alltså bästa tiden efter nyår förra året. Det var då jag var ju ute och eldade då vid sjön, om ni kommer ihåg. Det filmade jag ju också. Det var så magiska soluppgångar och solnedgångar typ varje dag, kändes det som. Snö hela månaden. Och nu har det varit väldigt begränsat med snö i december och direkt, alltså på nyårsafton så börjar det snöa. Och jag bara, jag är så lycklig. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No. Herregud, vilket ljus det är idag. Oh my god. Kolla på det. Jag sitter med min journal som ser ut så här. Det är en anteckningsbok med så här tygstruktur som jag har målat med akryl. Alltså jag höll ju på med bullet journaling ett tag. Och det är egentligen när man tar en anteckningsbok och så ritar man upp olika så här planeringsrelaterade oftast uppslag som ska hjälpa en att sätta mål och få saker gjorda. Och, ja, men väldigt så här, som ett kalendersystem egentligen, men som man ritar upp själv.
Men det jag inte gillade med det var att det var så himla regelbundet. Apropå det jag pratat om i den här videon. Att det är liksom ingenting, det är inte ett system som jag kan hålla i över tid. Alltså jag kan inte sitta varje månad, varje vecka och rita upp veckouppslag där jag ska planera. Alltså jag kan inte ha det som kalender. Men jag saknar fortfarande själva grejen att sitta och rita och pyssla med den. Så att i somras så skaffade jag som sagt den här boken och började med det som man på TikTok omnämner som journaling. Egentligen en typ av dagboksskrivande för min del skulle jag vilja säga, samtidigt som att det är en mix med bullet journaling också, för att jag kan göra som jag tänkte göra nu, vissa så här planeringsuppslag, eller i alla fall så här skriva in mina önskningar för året och lite sådär. Jag gjorde faktiskt lite innehåll på TikTok om det här, ifall ni vill se vad jag har gjort hittills. Men har gjort en liten sida med välkommen till mig. En liten infosida om mig. Jag har skrivit lite dagbok i den och skrivit ut bilder och satt in. Också målat. Så som jag gjorde i min bullet journal. Jag påbörjade ett uppslag med så här vad jag har lärt mig om odling under året 2024 som jag behöver göra klart. En sida med så här vad jag har gjort i juli. När jag märkte att det här är ingenting jag kan hålla på med regelbundet då. Så att det är någonting jag gillar att sitta med när jag är långledig. Så det blev väldigt mycket i sommar då. Så den här delen av boken har jag liksom bara gjort under juli och augusti. Sen har jag inte gjort så jättemycket mer. Men jag tänker att jag kanske kan sitta lite mer nu. Och göra ett 2024 års... Nej, 2025. Något lite snyggt så här. Och sen så kanske jag kan... Ja, jag vill lista mina önskningar. Men känna. Ser ni att det är dimma? Den smyger fram. Jävlar vad läckert. Finns det kamera? Är du säker på att det var sista åket verkligen? Ja, den bara, jag orkar inte mer.